gärna presentera vårt föreläsare, men just lite grann för mig själv. Mitt namn är Wolf Jeppe. Jag är, som ni hör från min brytning, första generations invandrare från Österrike och professor klinisk fysik här i huset. Vår föredragshållare är Jonas Larsson, professor här vid Physicum, och han gjorde faktiskt sin doktorat i ett institution som är nu i samma huset, nämligen vid KTH, Kungliga Tekniska Högskolan. Sedan flyttade han till Barcelona till Institutet för fotonvetenskap, och kom sedan tillbaka till Stockholms universitet, var han är nu verksam sedan 10 år och har fått docentkompetens i 2015. Vår föredrag nu är: varför är kvantmekaniska problem så svårlösta och hur ska vi gå till väga för att lösa dem? Jag tror att det var Nils Bohr som sa: om man är inte förbryllad om kvantteori har man inte förstått. Så, vara beredd att vara förbryllad, och nu lämnar jag över till vår föredragshållare Jonas Larsson. Tack Wolf. Hör ni mig? Välkomna. Och roligt att så många faktiskt vill höra någonting om kvantmekanik. Något som jag brinner för. Så i titeln här är det två saker som jag säger i princip. Dels så att de här kvantmekaniska problemen som vi är intresserade av, de är svårlösta. Och den andra delen är: men hur ska vi lösa dem? Så föredraget består av två delar då. Först ska jag försöka förklara varför de här problemen är så svåra att lösa. Och sen ska jag säga någonting, någon rätt så ny idé om hur man kan attackera de här problemen. Hur kan vi lösa dem? Det blir andra delen. Men först behöver vi förstå varför de här problemen är så svåra och säga någonting om vad är kvantmekanik. Jag vet inte om ni känner igen er. Jag känner igen mig i den här bilden. Att när jag säger vad ett kvantmekaniskt problem, vad innebär det att lösa det? För oss innebär det ofta att vi har en modell som består av ekvationer, och de här ekvationerna ska vi lösa. Och jag som teoretiker, jag går till min dator och försöker lösa de här ekvationerna. Och det har hänt att min dator faktiskt har stängt av. Att nej, det här är för svårt. Den överhettas och bara stänger av. Så de här problemen är ofta svårlösta. Och jag ska försöka motivera varför de är svårlösta. Först behöver vi prata lite om kvantmekanik. Vad är kvantmekanik? Och speciellt, vad är det som karaktäriserar ett kvantmekaniskt system? Och sen behöver vi säga någonting om stora tal. Och så behöver jag säga, vad menar jag med att något är stort? Så det är den andra delen då när vi pratar om kvantmekanik. Jag tror att de flesta av er vet nu att kvantmekanik, då brukar vi tänka på små partiklar. Atomer, protoner, elektroner, fotoner och så vidare. Så den teori vi har som beskriver de här små partiklarna, det är kvantmekaniken. Och sen så visar det sig att kvantmekaniken är väldigt speciell. Det är det som gör det så roligt allting. Och spännande. Och jag tänkte att vi ska gå igenom ett exempel som visar något som är väldigt karaktäristiskt och viktigt hos kvantmekaniken. Och det här exemplet är en så kallad Mach-Zehnder-interferometer. Och i det här exemplet, vi kan tänka oss att vi ska bygga ett experiment. Så ska vi ha speglar, så ljuset ska reflekteras mot speglar. Så jag markerar spegeln på det här sättet och ljus kommer in här och reflekteras. Men sen så har vi också stråldelare. En stråldelare är att om vi lyser här med någon laser eller vad det kan vara, så en del av ljuset kommer transmitteras och en del kommer reflekteras.
Och så behöver vi också en detektor som mäter hur mycket ljus kommer igenom här. Den mäter intensiteten på det här ljuset. Och med de här byggstenarna ska vi bygga upp den här interferometern. Och vi sätter speglarna. Det här är två speglar då, och det här är de här stråldelarna. Vi sätter det på det här sättet. Och sen låter vi ljus komma in från vänster här nere. Och vi kan tänka oss att vi slår på en laser. Det kommer in en laserpuls här. Och det här var en stråldelare. Så en del av det här ljuset kommer reflekteras och gå uppåt. Och en del transmitteras och går rakt fram. Och sen så kommer de studsa mot speglarna och reflekteras. Och sen kommer de fram till nästa stråldelare. Så ljuset som kommer härifrån kommer ju delas upp igen. Och ljuset som kommer härifrån delas upp. Och så kommer det komma ut ljus uppåt och rakt fram. Så vi tänker oss att vi skickar in en puls här, en ljuspuls. Och sen så kommer de komma ut här på de här två olika möjligheterna. Och så mäter vi, sätter vi en detektor. Jag markerade detektorn på det här sättet. En detektor 1 och en detektor 2. Och normalt sett så kan vi förvänta oss att lite ljus kommer träffa detektor 1 och lite ljus träffa detektor 2. Och de här mäter hur mycket ljus träffade vardera detektor. Låt oss röra till det lite. Att säga att i en av de här två vägarna här så kanske vi kan tänka oss att vi har någon kammare med någon gas i eller någonting. Och ni behöver inte förstå exakt vad den här gör, men det man säger är att om du har luft har ett speciellt brytningsindex som säger till exempel hur fort ljuset går genom luft. Om du har en annan gas så kan det gå med en annan hastighet. Så vi kan tänka oss att här kan vi kontrollera det här brytningsindex som jag kallar N. Till exempel så kanske man kan värma upp den här gasen eller kyla ner den. Så då ändrar vi den och ser hur mycket av ljuset kommer ut och träffar detektor 1. Och hur mycket kommer ut och träffar detektor 2. Så här tänker jag att det här är intensiteten hos detektor 1. Och jag dividerar med den totala intensiteten. Så om det här talet är 1, då kommer allting träffa detektor 1. Om det är 0 så träffar allting detektor 2. Och så ändrar jag det här brytningsindex. Och det man kommer se är att du får något oscillerande så här. Och många av er kanske vet att jo, men det här är vad... Nu la den av. Vad fysiker kallar för interferens. De här två vågorna. Om man lägger ihop två vågor så kan de förstärka eller försvaga varandra. Brytningsindex är att vakuum har brytningsindex 1. Då går ljuset har hastigheten C brukar man säga. Men luft har ett annat brytningsindex. Och om vi tar någon annan gas har det ett annat brytningsindex. Det är, ja, nu funkar det. På ett sätt är det som att säga att vi ändrar den fysikaliska längden ändras inte. Men för ljuset är det som att vi kan ändra längden på den här. Genom att ändra brytningsindex. Ljuset går, om det är olika än så går ljuset olika, med olika hastighet. Ja, just det. Så det här är, om vi gör det här experimentet med en sån här laserpuls så kan man få den här, det här oscillerande beteendet. Men om vi ska hålla på med kvantmekanik vill vi hålla på med enstaka partiklar. Och ljus har vi lärt oss att ja, men ljuset består ju egentligen av fotoner. Vad händer om en enda foton kommer in här? Vad kommer hända då? Vart kommer den komma ut? I den här eller den här? Och om vi gör det här experimentet, det är inte så svårt att göra. Vi kan göra det i huset här. Då kommer man märka att det är alltid en av de här detektorerna som klickar. Jag kommer säga, klick i en av dem. I det förra exemplet där när vi sköt en ljuspuls med massa fotoner, då kommer båda detektorerna säga så här mycket ljus träffade här och så här mycket träffade här. Här kommer den här fotonen alltid träffa en av de här. Så
Så det tyder på att vi kan tänka på fotonen som en partikel. Så träffar den en av de här. Så vi tänker på fotonen som någon sorts partikel. Och så frågar vi oss, vilken detektor kommer den träffa? Och vi inför någon notation här och säger att det här låter vi beteckna fotonens tillstånd om den åker horisontellt. Men om den åker uppåt eller vertikalt så betecknar vi att då har vi en sån här foton. Så om den här detektorn klickar, då vet vi att då hade vi en sån här foton. Om den där klickade, då hade vi en H-foton, en horisontell foton. Så låt oss försöka ta oss igenom det här steg för steg och se vart kommer den här fotonen träffa. Och vi börjar med att leka att okej, jag är Newton. Ni är mina studenter. Och Newton förknippar vi med klassisk fysik. Okej, då säger vi att första steget är att fotonen kommer in här. Den åker horisontellt. Det är den H. Typen av foton är H. Den kommer fram till första stråldelaren. Där måste den göra ett val. Antingen åka uppåt eller rakt fram. Så då gör den ett val. Vi vet inte vad den väljer. Men den väljer ett av de här två alternativen. Och sen kommer den till spegeln och där reflekteras den. Så en vertikal foton blir en horisontell. Eller en horisontell foton blir en vertikal. Och sen så kommer den till den andra stråldelaren. Så här kommer en horisontell. Och den kan delas upp i en horisontell eller en vertikal. Och här kommer en vertikal och kan bli en vertikal eller horisontell. Och sen så sa vi att detektorn mäter den här i en. Den klickar i en. Så av de här möjligheterna här så får vi antingen V eller H. Okej, so far so good. Om vi antar att den här stråldelaren här är en så kallad balanserad stråldelare, 50-50 stråldelare, då betyder det att det är 50% chans att den här fotonen gick där eller där. Den är balanserad, det är lika mycket som transmitteras eller reflekteras. Så här är det lika stor sannolikhet att den gick till den där eller den där. Och samma sak här är lika stor sannolikhet. Så då betyder det att om vi upprepar det här experimentet många gånger så kommer vi få slumpmässigt, ibland klicka D1 och ibland klicka D2. Det slumpar sig mellan de där två. Någon av dem kommer klicka, men de klickar lite hur som helst. Om vi gör det tillräckligt många gånger och summerar så kommer vi se att det är lika många gånger D1 klickar som D2. Men nu ber jag någon här att gå ner och göra det här experimentet. Och så kommer den tillbaka och säger att det var inte så. D2 klickade varje gång. Nej, men så vi har ju sagt att de ska klicka lite lika många gånger. Så D1 klickar. Du får göra om experimentet. Så kommer jag tillbaka. Nej, det är D2 som klickar. Okej. Tydligen har jag fel. Det vi har gått igenom här måste vara fel. Vi måste ändra på någonting. Och låt oss anta att den här fotonen inte väljer väg här. Den går inte antingen uppåt eller rakt fram. Vad skulle hända då? Och då kommer Schrödinger in i bilden. Schrödinger är en av kvantmekanikens fäder. Så då först, så vi säger att fotonen på något sätt i någon sorts matematisk mening kan gå båda de här vägarna. Och då måste vi säga, men vad gör den här stråldelaren? Då säger vi att om du har en foton som kommer horisontellt in här så blir den efter här H plus V. Eller om den kommer nerifrån så blir det H minus V. Och de här alfa och beta, det är två tal. För er som vet vad komplexa tal är så är det komplexa tal. För er som inte vet vad komplexa tal är så behöver ni inte tänka på det som två tal bara. Men man måste ha, för att den här kvantmekaniken, hur vi tolkar den, så ska den här, om vi tar ett tal och kvadrerar det, plus det andra talet och kvadrerar det, så ska det vara lika med ett.
Och vi tolkar det här. Om vi har det här, om vi ser att fotonen är i det här tillståndet, då tolkar vi kvadraten på alfa som sannolikheten för att om vi gör en mätning så kommer vi hitta den i H. Så om sannolikheten att hitta den i V är beta i kvadrat. Så vi har infört den här regeln då, att den här stråldelaren gör det här. Så nu gör vi om den här uträkningen. Vad händer i det här fallet? Fotonen kommer in härifrån. Den är i tillstånd H, den åker horisontellt. Och nu använder vi den här regeln som vi sa, vad stråldelaren gör. Så efter stråldelaren så är den i det här tillståndet. I någon mening så är den lite H och lite V. Och så reflekteras den mot speglarna, H går till V och V går till H. Och fotonen passerar den andra stråldelaren. Då får vi återigen applicera regeln att V, vad V går till och vad H går till. Och då får man det här uttrycket. Att efter den här stråldelaren så har fotonens tillstånd det här. Och om vi hade en 50-50 sån här balanserad stråldelare så kan vi sätta att alfa och beta är lika om de är 1 över roten ur 2. Och sätter vi in det här, då ser vi att det här blir 1 och det här blir 0. Så kvar får vi bara H. Så när vi gjorde det här så gick vi från H och den gick igenom det här och den kom ut i H. Och det var ju precis vad vi mätte. Så av de här två möjligheterna, den mer klassiska bilden eller den här kvantmekaniska bilden, så experimentet favoriserar den här förklaringen. Nu börjar det bli konstigt här om ni hänger med. Och det är helt okej att det är konstigt, för som Wolf sa att Bohr sa att om ni inte tycker att det är konstigt, då har ni inte hängt med. Så, fotonen träffar en detektor, det är en partikel, det är klick. Men det bästa sättet vi har idag att beskriva vad som hände innan är att i någon sorts mening så åkte fotonen båda vägarna. Trots att det är en partikel när vi mäter den så tog den båda vägarna. Så om man i kvantmekaniken, om vi har två tillstånd, här pratar vi om tillstånd H och ett tillstånd V. Då kan vi lägga ihop dem och det är fortfarande ett tillstånd. Eller mer allmänt, om vi har flera tillstånd här, summan av de här, men vilka tal som helst här, är ett nytt kvantmekaniskt tillstånd. Och det är det här som kallas för superpositionsprincipen. Det är en av de verkligen viktiga delarna i kvantmekanik. Och att superpositionsprincipen kan säga att en atom kan befinna sig på två ställen samtidigt. Beroende på lite hur man vill tolka det. Men enligt den matematiska formen så ser det ut som att partiklar kan befinna sig på två platser samtidigt. Så vi kommer nu prata om partiklar som bara har två möjliga tillstånd. Och låt oss kalla dem för 0 och 1. Och sådana här partiklar brukar man ofta kalla för kvantbitar. Så superpositionsprincipen säger att en sån här kvantbit, den kan vara, det mest allmänna tillståndet är att det är en superposition utav de här två. Att det kan vara ett tal A0 gånger det här tillståndet och ett tal A1 gånger det där. Och vi tolkade det här som att om vi tar och kvadrerar en utav de här så är det sannolikheten för att om vi mäter på den här partikeln, sannolikheten att vi hittar den i 1 eller 0 ges utav det här talet. Så för att beskriva en sån här kvantbit så behöver vi två tal. Om vi vet A0 och A1 och vet vilket tillståndet är. Vi behöver två tal. Och återigen, de här är i princip komplexa tal. Så vad händer om vi har två kvantbitar? Att de kallas för kvantbitar kanske ni förstår att en bit i en dator är antingen en nolla eller en etta. Så det är därför det här kallas för en kvantbit. Skillnaden är att den här kan vara i den här superpositionen. En klassisk bit är antingen en nolla eller en etta. Så klassiskt om man har två bitar så kan det vara 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Kvantmekaniskt så tillåter vi dem att faktiskt att vi kan lägga ihop de här.
att det här är ett lika bra tillstånd som något av de här. Så vi tillåter att ta den här summan av de här. Men nu ser vi att nu behöver vi 4 tal för att beskriva det här kvantmekaniska tillståndet. Så vi gick från 2 tal för att beskriva det här till 4 tal för att beskriva 2 kvantbitar. Hur många tal behöver vi om vi ska beskriva 1 stycken utav de här? Har vi någon gissning? 2 gånger 1? Jag har hört 1 fel och 1 rätt svar. 2 upp till 1 ton. Så för varje sån här extra kvantbit vi lägger till så fördubblas talen. Så 2 upp till 1 betyder att vi tar 2 gånger 2 gånger 2 1 gånger. Så många tal behövs det för att beskriva ett sådant kvantmekaniskt tillstånd. Och då kommer vi in till vad jag ville säga någonting om stora tal. Och så låt oss ta ett exempel, ett klassiskt exempel, inte kvantmekanik nu. Att häromdagen så kom jag in på mitt kontor så stod det 3 plastankor här. Jag vet inte vem som har lagt dem där. Jag har någon misstanke vem det kan vara. Nästa dag så stod det 6 plastankor. Om det här kommer fortsätta, jag vet inte hur lång tid kommer det ta innan hela rummet är fullt av plastankor? För att svara på det så behöver jag veta hur stort är mitt rum. Mitt kontor. Det är faktiskt ganska stort. Det är 14 kvadratmeter fick jag höra. Och det är högt i tak så jag uppskattar att det är 40 kubikmeter. Och de här ankorna var ganska små så jag tror 1 liter rymmer ungefär 20 ankor. Så vi behöver 800 000 ankor för att fylla mitt rum. Så då är frågan, hur många dagar tar det? Om det ökar med 3 ankor för varje dag, då skulle det ta 730 år att fylla det här rummet med plastankor. Men man skulle också kunna tänka sig att okej, första dagen var det 3, andra 6, tredje dagen är det 12, fjärde dagen är det 24, 48 och så vidare, att det dubbleras varje dag. Så om det skulle dubbleras varje dag, hur många dagar eller år tror ni att det skulle ta då? En gissning. Att fylla det här rummet. 18 år. 5 dagar. 25 är nära. 19 dagar. Så ni ser skillnaden. 730 år eller 19 dagar. Så vi tar ett till exempel. Det här kanske ni har talat om, att om vi har ett schackbräde med 64 rutor och så lägger vi ett riskorn på första rutan. Vi lägger 2 riskorn på andra, 4 på tredje, 8 på fjärde och dubblerar antalet riskorn för varje ruta. Hur stor tror ni den här högen skulle bli av ris? Om vi tar allt risen och lägger i en hög. Ja, den skulle bli ganska stor. Den skulle ungefär bli lika stor som Mount Everest. Antalet riskorn är så här många. Eller om vi tänker oss att vi lägger staplar de här riskornen på det här schackbrädet. Om det är 40 centimeter, 40 gånger 40 centimeter. Då skulle den här stapeln bli 3,2 gånger 10 upp till 12 meter. Det tar 8 minuter för ljuset att åka från solen till jorden. Att åka den här längden skulle ta ljuset 3 timmar. Så det är ganska hög stapel. Men hur hänger det här ihop med mina kvantbitar? Här sa vi att antalet riskorn fördubblas för varje ruta. Och det var precis vad som hände med mina kvantbitar. Antalet tal jag behöver för att beskriva det här tillståndet fördubblas för varje kvantbit jag lägger till. Så om jag vill nu simulera det här på en klassisk dator. Och ju fler kvantbitar jag vill simulera, desto fler tal behöver jag använda i min dator. Så hur många kvantbitar kan vi tänka oss simulera? 10, 100, 1000, 10 000 och så vidare. En bra dator kanske kan hantera och göra operationer med 1 miljon tal. Så många tal kan datorn lagra och jobba med.
Så om vi har 2 upphöjt till 10, så det, om vi har 10 kvantbitar, då behöver vi 1024 tal. Okej, det är inga problem. Om vi har 2 upphöjt till 100, då behöver vi så här många tal. Okej, det är kört. En bra dator, en riktigt bra dator kanske kan hantera 20 stycken kvantbitar. Om vi sätter det i något perspektiv, om vi skulle ta universum är 14 miljarder år gammalt. Om vi tittar på 14 miljarder ljusår ut, det är den synliga delen av universum. Inom det så uppskattar vi att det finns så här många stjärnor. Om varje stjärna fick motsvara tal då, som vi beskriver vårt kvanttillstånd med, hur många kvantbitar beskriver så där många tal? Då ser vi att det är 80 kvantbitar. Hur många sandkorn finns det på jorden? Ungefär så där många. Vi kommer upp i 62. Om vi skulle skriva ett tal på varje sandkorn som beskriver det här kvantmekaniska tillståndet, då kan vi beskriva 62 kvantbitar. Okej, vi behöver nog komma upp lite mer. Vi tar alla atomer i alla stjärnor och all gas i det synliga universum. Nu börjar vi komma upp i lite fler kvantbitar. 285 kvantbitar. Om varje atom i universum, om det skulle svara för tal i min kvantmekaniska tillstånd, då kan jag beskriva 285 kvantbitar. Önskvärt skulle vara att vi kan beskriva så där många kvantbitar. Så det är en bit kvar från 285 till dit. Och jag tror knappast att vi kan använda alla atomer i universum för det. Så vi har ett problem. Många kvantbitar kräver ett enormt datorminne som vi inte kan ha på våra datorer. Man säger att det ökar exponentiellt. Det är en explosionsartad ökning med antalet partiklar. Och på samma sätt så tar tiden att lösa de här problemen ökar också exponentiellt. Det är explosionsartat. Så här, om det här skulle vara antalet kvantbitar, det här antalet tal vi behöver för att beskriva det här. Så anta att för varje tal så behöver vi en sekund i vår beräkning. Så om vi vill beskriva 100 kvantbitar så behöver 10 upp till 30. Skulle det ta 10 upp till 30 sekunder att beskriva det här. Eller 2 gånger 10 upp till 19 år. Om vi jämför det med universums ålder så det är nästan oändligt mycket längre än universums ålder. Men då kanske ni säger, ja men en sekund, vår dator är betydligt snabbare. Ta en nanosekund, det är väldigt snabbt. Då får vi ta minus 9 här, då kommer vi upp i 10 upp i 10. Men det är fortfarande längre än universums ålder. Så en sån, vi har inte riktigt tid med det. Det tar lite för lång tid. Så vi behöver komma ifrån det här problemet. Ett sätt är att vi kanske har en modell som beskriver vårt system som faktiskt vi kan lösa med papper och penna. Det är ju perfekt. Det här är undantag. De finns. Vissa modeller är lösbara. Vi kan hitta lösningen. Skriva ner lösningen med papper och penna. Och det är jättevärdefullt att vi har dem. Vi lär oss mycket från dem. Men det är mer ett undantag än en regel att vi har dem här. Vi kan också vara smarta och hitta på approximationer. Att vi förenklar modellen lite. Och den beskriver fortfarande systemet tillräckligt bra. Och då kanske vi kan lösa det med papper och penna också. Eller, kanske inte med papper och penna, men vi kanske kan ha en dator som kan lösa det åt oss. Vi har förenklat det så mycket så att det går faktiskt att lösa det. Allt det här är jätteviktiga saker inom fysik, forskning. Vi alla jobbar med sådana här saker. Men det vi ska prata om nu är något annat. Det är kvantsimulatorn. Det är ett alternativ till de här tre. Och nu kommer vi till hur ska vi lösa de här problemen. Och det här ursprungligen kommer från Richard Feynman, en känd fysiker, som sa 82 att det bästa sättet att lösa kvantmekaniska problem, att simulera dem, inte att ta en vanlig klassisk dator. Ta någon dator som är byggd av kvantmekanik. Och det här är den första referensen till kvantdatorer. I så att många av er har hört ordet kvantdator. Jag ska säga någonting om det senare.
Men vad betyder det att den här, vår dator eller någonting ska vara kvantmekanisk? Allting är väl kvantmekaniskt. De här komponenterna i datorn måste vara, beskrivas utav de kvantmekaniska lagarna. Så elektroniska kretsar byter vi ut mot atomer och fotoner. Så om vi har en digital kvantdator, i en vanlig dator har vi bitar. Nu byter vi ut dem mot kvantbitar. Så ni vet att de första datorerna vi hade, då var en bit var ett hål eller inte ett hål i en pappersremsa. Det var 0 eller 1. Nu får en kvantbit vara en atom till exempel. Eller en elektron. Det är en kvantbit. Eller det finns, eller en foton. Man kan använda olika typer. Så de här ersätter de här nollorna och ettorna i en klassisk dator. Och dessutom hade vi att en sån här kvantbit kan vara i någon superposition av 0 och 1. Så fördelen är att om vi vill simulera 100 kvantbitar. Vi behövde 10 upp till 30-tal för att beskriva det. Och det var helt omöjligt på en klassisk dator. I en sån här kvantsimulator, då behöver vi 100 atomer kanske. Så det ökar inte exponentiellt, utan det ökar med linjärt, säger vi. Om vi vill beskriva 100 partiklar, då behöver vi 100 partiklar. Så jag kan förstå att det känns lite abstrakt, vad är en sån här kvantsimulator? Så jag ska försöka förklara med ett exempel. Så anta att vi vill förstå hur ett visst material, en metall, fungerar. I en metall har vi att atomerna ordnar sig i något gitter, i någon periodisk struktur. Elektronerna kan hoppa mellan de här atomerna, tunnla igenom, säger vi. Så de kan tunnla från en atom till den andra, och det är de här elektronerna som ger att den här metallen leder ström. Elektronerna är laddade partiklar, så de vill inte krocka med varandra, de repellerar varandra. Så i grova drag så har vi två storheter här som är viktiga. Hur mycket de hoppar och hur starkt de repellerar varandra. Så låt oss kalla det för T för tunnlingen och U för styrkan de växelverkar med. Så det är två parametrar som i grova sätt så kan vi försöka förstå den här metallen med med de här två parametrarna. Så vad betyder att lösa det här problemet? Det skulle vara att vi kanske ställer frågor som: vad är materialets tillstånd vid 0 grader? När vi kyler ner till 0 grader. Vad är tillståndet hos det här materialet? Det är en typisk fråga som vi vill ha svar på. Har det några roliga egenskaper? Eller det skulle vara intressant att se om vi leder en ström genom det här materialet. Hur beror strömmen på om vi ändrar T eller U? Något kanske ännu roligare skulle vara om vi tittar på, om vi leder en ström, om vi går in och tittar på en atom i det här materialet. Vad händer där? Men om ni tänker efter så, det här är ganska svåra saker. Om vi har någon metallbit, hur ska vi ändra T och U? Den metallbiten är ju vad den är. Vi kan inte ändra det, och vi kan inte gå in och mäta på en atom. Det är omöjligt att gå in och mäta just på en liten atom i det här materialet. Så det är svårt att ta den här metallbiten och gå ner i labbet och mäta och få svar på de här frågorna. Det är möjligtvis att vi kan, fast även där kan det vara svårt att bestämma vad är tillståndet hos den här metallen vid 0 grader. Men då sa Feynman att men vi har någon modell som vi antar beskriver den här metallen. Men tänk om samma modell beskriver ett annat system. Och i det andra systemet så kanske vi faktiskt kan ändra T och U. Och vi kanske kan gå in och mäta. Då beskrivs de utav samma modell. Men den ena modellen har vi bra kontroll över. Vi kan faktiskt gå ner och mäta saker i labbet. Då är det bättre att vi tar den där modellen. Och då går vi ner och mäter på den. Eftersom den beskrivs av samma ekvationer så löser vi de ekvationerna vi vill. Och det är det som är kvantsimulatorn. Så vi glömmer vår klassiska dator. Den är helt hopplös. Vi kan inte lösa det här problemet med en klassisk dator. Men bygg ett fysikaliskt system som faktiskt beskrivs av samma ekvationer och gå ner och gör ett experiment på det istället. Det finns många förslag på såna här, vad kan vi
vilka typer av kvantsimulatorer kan vi bygga? De som har kommit längst idag är vad jag kallar för kalla atomer. Och kalla atomer är att du tar atomer, det är en gas av atomer, och så kyler du ner det här till nästan 0 grader. Nanokelvin temperaturer. Så de är nästan helt frysta, eller 0 grader. Och så vill, om vi ska beskriva den här metallen, då vill vi att de här, då ska de här atomerna, de får svara mot elektronerna som hoppar runt i metallen. Men vi behöver också sånt här periodiskt gitter. Och det gör man med, genom att lysa med lasrar på den här gasen av atomer. Och lasrarna har högre eller lägre intensitet av ljus. Och då beroende på vad de har för atomer så kommer de vilja sitta där det är hög intensitet eller där det är låg intensitet av ljus. Så de kommer se något periodiskt. Så det här ljuset får motsvara atomerna i metallen. Och atomerna kan också krocka med varandra. Precis som elektronerna så repellerar de varandra. Och hur det här, den här parametern T som bestämde hur mycket de här tunnlar från en atom till en annan. Här är det att de hoppar mellan det här ljuset, starkt och svagt ljus. Det kan vi enkelt bestämma genom att bara vrida på amplituden på en laser. Så man kan bestämma T, ändra på parametern T. Hur mycket de växelverkar med varandra, det var parametern U. Det kan man också kontrollera i de här systemen. Och man kan faktiskt i de här systemen gå in och mäta på enskilda punkter. Man kan fokusera laser och mäta, sitter en atom där eller inte? Tunnling är, du kan tänka, vi kallar det för tunnlingsparameter, men det beskriver hur mycket vill den här atomen röra sig. Så om den här tunnlingsparametern är stor, då vill den gärna åka runt mycket i det här. Och sen så träffar den på andra atomer så krockar de. Ja. Så tunnlingsparametern beskriver hur lätt det är för atomen att röra sig. Så de här kalla atomerna är de som har kommit längst i att bygga de här kvantsimulatorerna och simulera speciellt metaller eller sån liknande modeller. Så vi kan fråga oss då, hur långt har vi kommit? Så den här bilden visar resultatet från ett experiment med just sådana här kalla atomer som är i en sån här laserljus. Och här börjar man med att sätta att vi var i en dimension. Så vi har en linje med atomer som sitter i det här laserljuset. Och så har den känner av något periodiskt. Och man börjar med att du sätter en atom i varannan, säger alla udda sådana här gitterpunkter. Och sen så tittar man, vad händer med det här systemet med tiden? Då kommer de här atomerna börja röra sig. Och här visar man hur många sitter i de jämna punkterna. Från början satt alla atomer i de udda. Så då hade vi noll i de jämna. Men sen när allt mer tiden går så kommer vissa atomer hoppa över till de jämna sajterna. Så kommer de hoppa lite fram och tillbaks. Så de här cirklarna här beskriver mätresultaten som de fick i experimentet. Så då såg man att det oscillerade lite och sen så i slut här så fick man att de satt lika många satt i jämna som udda sajter eller gitterpunkter. Och så tog man den bästa datorn, det här är kanske 10 år gammalt eller 8 år gammalt eller något. Men ja, det står här, det är 12, det är inte ens, det är 7 år gammalt. Man tog den bästa datorn man hade i Tyskland. Antagligen ganska bra. Man tog den bästa algoritmen man hade för att simulera de här sakerna. Och så simulerade man det här systemet på den här datorn och så fick man det här resultatet. Det stämmer ju väldigt bra överens. Men nu kan ni fråga er, okej, jag kanske ville ha svaret här borta. Varför slutar vi simulera här? Här sa datorn, stopp. Jag kan inte fortsätta. Jag kan fortsätta, men ni kan inte lita på vad jag får fram. Jag tror att det tog någon månad eller ett par månader att få fram den här kurvan på den bästa datorn i Tyskland. Och man kunde sträcka sig dit. Experimentet, det fortsatte ju. Där kunde man gå vidare här.
Så det här kan man säga att här tog vi, byggde ett fysikaliskt system som simulerade någon modell och vi fick svaret enligt de här punkterna. Medan den klassiska datorn kom ända hit. Så här är ett exempel där den här kvantsimulatorn faktiskt slog den klassiska datorn. Så jag nämnde kvantdatorer och hur hänger det här ihop med kvantdatorer? Det är en typ av en kvantdator. Så både i en kvantsimulator och en kvantdator så vill vi lösa problem som vi inte kan lösa på en vanlig klassisk dator. Men en kvantsimulator är ofta så att vi skräddarsyr den så att den ska lösa ett specifikt problem. Vi vill titta på det här problemet, vi vill titta på den här metallen eller så bygger vi ihop någonting. Vi går till labbet och bygger ihop med lasrar och atomer och allt möjligt. Och sen så kör vi experimentet. Så den är inte universell. Den löser ett specifikt problem. En kvantdator, en traditionell kvantdator brukar man säga, eller att den är universell. Så fort du har ett kvantmekaniskt problem, i princip så om du har en kvantdator så kan du lösa det på den. Så en kvantdator skulle vara mycket mer önskvärd att ha. Bara att kvantdatorerna är mycket svårare att bygga. En universell kvantdator är mycket svårare att bygga än de här kvantsimulatorerna. Så här är vart de är idag. Så IBM har en kvantdator med 50 kvantbitar. Google har en med 72. Och ett företag som heter D-Wave, det har en som är 2048 kvantbitar. Men den är inte universell. De här två är universella. Så det är imponerande hur långt de har kommit, men det är inga, de har inte kunnat visa att de här kvantdatorerna är snabbare än en klassisk dator är idag. För att de ska slå de klassiska datorerna behöver de gå upp i antalet kvantbitar med betydligt fler. Så, men det är det, jag tror att det kommer komma. De snart kommer att visa att även en sån här kvantdator är kan slå den klassiska datorn. Kvantsimulatorn så visade jag precis att den har redan demonstrerat det. Så vart vill vi gå då härnäst? Naturligtvis vill vi lösa problem, olösta mysterier och problem inom fysik. Och vi kommer hitta på nya typer av kvantsimulatorer. Nu har jag pratat om kalla atomer, man kan ta joner, fotoner, något som kallas för kvantprickar. Det kommer komma upp nya idéer hur man ska bygga de här kvantsimulatorerna. Och som sagt, vi vill lösa problem, stora obesvarade problem vi har. Ett vanligt som alltid kommer tillbaks när man pratar om kvantsimulatorer är att de vill lösa högtemperatursupraledare. Material som leder ström utan motstånd vid hyfsat höga temperaturer. De finns idag, men vi förstår inte hur de fungerar. Kanske kan kvantsimulatorn faktiskt hjälpa oss att förstå hur de här högtemperatursupraledarna fungerar. Och om vi förstår dem så kan vi antagligen bygga bättre högtemperatursupraledare. Det finns, man kan tänka sig termodynamik med hur gaser beter sig. Det finns termodynamiska lagar. Men hur kommer de ifrån kvantmekaniken på något sätt ska ge dem, leda till dem? Lagarna. Hur stämmer de kvantmekaniska lagarna överens med de termodynamiska? Snärjelse har jag inte pratat om idag. Snärjelse är att kvantmekaniken kan ha korrelationer mellan partiklar. Korrelationer som är något mer än klassiska korrelationer. Klassiska korrelationer är att om jag har en grön och en röd boll och jag ger en till dig. Och sen tittar jag på att okej. Okay, jag har en gröna, då vet jag att du har en röda. Det är en klassisk korrelation. Kvantkorrelationer eller sån här snärjelse, det är något betydligt mer kraftfullt och starkare. Men där också, vi vet inte riktigt, vi förstår inte allting om snärjelse när det kommer till många partiklar. Ett annat stort problem som man kanske långt i framtiden kan tänka sig att det kan hjälpa till med kvantsimulatorer är: vi kan inte koppla samman kvantmekanik och gravitation idag. Vi har de här två teorierna, men de verkar inte gilla varandra. Vi har inte fått ihop dem att stämma överens.
Det är möjligtvis att man kan använda någon kvantsimulator för att förstå något där. Och fler exempel kan man tänka sig. Så nästa dator ni köper, så kom ihåg att försök tänka på att den ska vara kvantmekanisk. Så, tack.